hinner ju också en massa, massa tankar. Och så att säga, men nu är ju första läget på något sätt just där teoretiskt. Ska jag ha sådana här teorigenererande metoder som jag håller med om? Jag beskriver hur jag lever nu i sex. Vad är det som händer? Och det är ju för det. Nu är jag med. Det är för Yeah.
designer. Ja, precis. Hello.